Hej, jag heter Erik Fugeläng och jag är ju museisamordnare på Riksantikvarieämbetet. Och bredvid mig så har jag Knut Weibull och du är vår överantikvarie. Hej Knut! Hej Erik! Du Knut, jag skulle vilja fråga dig en sak som rör vårt uppdrag och vår roll på museiområdet. Mm. Det står i regleringsbrevet för 2018 att vi ska följa och redovisa hur man tillämpar den nya museilagen. Ja. Betyder det på något sätt att vi ska tolka lagen eller bedöma hur museerna agerar i relation till den tolkningen? Nej, vi ska just följa, inte följa upp, det vill säga värdera. Utan vi ska följa och redovisa hur man har, på vilken påverkan museilagen har haft, kan man säga. Vi ska ha koll på vad som har hänt med anledning av museilagen. Det här ska vi göra tillsammans med Riksförbundet Sveriges museer. Det är ett uppdrag som vi ska redovisa i början på 2019. Okej, så det vi ska göra, vi kommer alltså att, kan man säga, titta på och redovisa vad som händer som en effekt av att man har infört lagen. Inte bedöma hur någon bör agera utifrån lagen. Nej, men det är en vanlig missuppfattning. Eftersom vi har blivit museimyndighet tror man att vi är på något sätt uttolkaren, den som ska bedöma och hålla koll på hur man tillämpar museilagen i den meningen att vi ska värdera och döma av. Nej, det ska vi inte göra. Vi är inte museilagens ayatollor som ska tala om hur det ska vara. Den mandatet har vi inte. Det är ytterst domstol som egentligen ska bedöma om man har följt museilagen eller ej. Även om jag har svårt att se att man riktigt kan få en domstolsprövning av det här. Måhända när det gäller frågan om det här att museerna ska bestämma innehållet i sin verksamhet själv. Men det vill säga, vi har inte rollen, vi har inte mandatet att tala om hur det ska vara och värdera det hela. Utan vad vi ska göra är ju helt enkelt att följa och redovisa det här har hänt med anledning av museilagen har trätt i kraft. Och som Knut sa, vi ska göra det här uppdraget i dialog med Riksförbundet Sveriges museer och vi kommer att redovisa det till regeringskansliet senast den 30 april nästa år. God fortsättning på er! God fortsättning!